Berätta, vad är det för satsningar ni vill göra? Vi vill ju att man ska satsa mera på sjukvården för att höja kvaliteten i sjukvården, få fler vårdpersonal men också fler vårdplatser. Och vi är väldigt kritiska till regeringen som ju vill skära i sjukvården, som tycker att Sverige satsar för mycket på sjukvården och tycker att man ska skära där. Men de har ju ändå presenterat flera satsningar också. Ja, men det man inte berättar då, det är att det finns tillfälliga pengar som tar slut vid årsskiftet nu. Så att minus och plus tillsammans hamnar ändå på minus 600 miljoner till sjukvården nästa år om regeringen får bestämma. Det tycker vi är helt fel väg att gå. Men de här 2 miljarderna som ni har presenterat, vad ska de gå till mer exakt? Ja, det är upp till landstingen och de socialdemokratiska landstingspolitikerna att bestämma hur man vill använda pengarna. Men när jag har lyssnat runt i landet så är det ju väldigt många som ser behov av att anställa mer personal. Både mer administrativ personal men också läkare, sjuksköterskor och undersköterskor. Därutöver behöver ju vården om våra äldre förbättras så att det blir en mjukare övergång för våra äldre mellan hemtjänsten och sjukvården. Du presenterade här alldeles nyss att både anställda i sjukvården har minskat och vårdplatser. Men hur många mer vårdplatser tycker ni behövs? Det behövs. Vi har ju minst antal vårdplatser per invånare i hela EU och ligger betydligt lägre än de andra. Så att, och problemet i Sverige är också ofta att de vårdplatser som finns är stängda på grund av personalbrist. Så att en bra början vore ju om de vårdplatser som ändå finns faktiskt kunde vara öppna för att man har, så att man har personal där. De här pengarna, är de på något sätt öronmärkta? Nej, de kommer gå till landstingen och sen blir det upp till landstingen att se hur man använder de pengarna. Därför att där ser behoven lite olika ut i landet. Men när jag har lyssnat runt landet med socialdemokratiska landstingspolitiker så är ju tydligt fokus på att anställa mer personal så att vården får en högre kvalitet. De här 2 miljarderna vill ni satsa 2015. Skulle det fortsätta gälla så om ni vinner valet? Absolut, det här är ju pengar som vi naturligtvis ska ligga kvar framöver och vi har ju höga ambitioner för sjukvården och har inga problem med att lägga mer pengar på sjukvården om vi hittar rimlig finansiering. Och det här är ju då från 2015, men ni vill ju öka platser på barnmorskeutbildningen redan i höst. Hur finansierar ni det? Ja, genom att vi drar ner på en del av de program som regeringen har som vi tycker inte verkar ha någon större effekt, och det är så vi finansierar det. Skulle de platserna också fortsätta finnas kvar framöver? Ja, absolut. Vi socialdemokrater har ju höga ambitioner vad gäller utbildningen och vill ju bygga ut den högre utbildningen generellt.